Det är perfekt. Det är perfekta delar det. Finns det andra ord att välja mellan? Nej, det här är vackert. Och vi ser att det är tekniskt fulländat också. Det är meningen och det funkar hela vägen. Och han har varit helt här, det är helt rätt gruppen som får göra det.